Okej. Hej allihopa och välkomna till första föredraget i föredragsserien Värt att veta för våren. Vi har ett jättebra program för hela våren som vi har annonserat och ni kommer se runt omkring här på affischerna också. Så jag kommer inte gå in på detalj alla spännande saker som vi ska prata om på den här föredragsserien. Men jag gärna reklam för att det kommer fler som kommer att lyssna. Tanken med Värt att veta när vi skapade den här föredragsserien var att vi skulle hitta ett forum där man skulle kunna lära sig nya saker, diskutera och ställa en massa frågor. Och få veta mer om den enorma bredd och mångfald som vi har här på SLU med allt som vi gör. Och det känns idag som att vi har lyckats nå ut väldigt bra, för ni är väldigt många här. Och det känns jätteroligt att få höra att det är efterlängtat och man längtar efter att annonserna ska komma ut. Så man får se vilka spännande saker som vi ska hålla på med under våren. Ni får gärna ställa frågor, men inte under föredragshållaren när Emma pratar. Utan vi tar dem efter föredraget är slut. Det är för att vi streamar och filmar. Ni räcker upp handen, jag kommer med micken. Då kommer frågan med på inspelningen. Annars så kommer ni inte med. Och att vi filmar och streamar, om ni inte vill vara med på det, då ska ni inte ställa er framför kameran. Och ni ska helst inte ställa er framför kameran heller, för då kommer ni dölja Emma och vad hon pratar om. Soppa och bröd tror jag att ni alla har hittat. Jättegod morotssoppa. Ja, då vill jag välkomna Emma som ska prata idag om blandskog och blandade mål. Emma Holmström. Mm. Tack. Okej, hej allihop. Emma heter jag. Jag jobbar i Alna på institutionen för sydsvensk skogsvetenskap. Och jag ska idag prata om en del av den forskning som vi håller på med på min institution. Vi är en grupp forskare både i skötsel och en del ekologer som jobbar tillsammans i olika projekt som gäller blandskog och skötsel av blandskog. Tänkte jag skulle bara börja med det här, liksom, varför finns ett intresse för blandskog? Varför märker vi att det finns och vad är det som motiverar att vi tittar just på de här frågorna? Det här är en lista av vad jag möter från markägare eller förvaltare eller ja, när man diskuterar skötsel med folk. Så det här är min egen lista som jag tänker på. Vad jag ofta märker att folk funderar på. Varför de vill sköta blandskog eller varför de vill ha blandskog. Den första är att många tänker på att man vill kombinera olika mål inom samma bestånd. Så att man tänker sig till exempel att man har ett trädslag som man planterar för produktion. Och sen har man andra trädslagen som man låter självföryngras komma in och som man kanske vill ha kvar i beståndet för biodiversitet eller rekreation eller liknande. Och det är ofta en av de viktigaste orsakerna till att folk tänker sig att de vill ha dem bland skogarna. De senaste åren har det pratats väldigt mycket om variation, att vi ska ha ett variationsrikt skogsbruk och öka variation och sådär. Och då tänker jag att man möter er ofta på två olika nivåer. Det ena är att man vill ha många beståndstyper. Man vill titta på olika typer av bestånd. Inte bara monokultur utan blandskogar kan då vara ett sätt att öka variationen i landskapet. Men det är också inom bestånden att man vill titta på att blandskogar, man tänker sig att man har en större skillnad i struktur och mer heterogenitet i de blandade bestånden, då blandade trädslag. En del pratar om att man vill förändra att man kanske vill förändra omloppstiden eller man vill förändra trädslaget, göra en omföring och då kanske man använder blandskogen som den där mellanpartiet när man överför från ett trädslag till ett annat. Det kan också vara att man är osäker på vilket trädslag som passar bäst. Är det en granmark eller en tallmark? Ja, då kanske man etablerar en blandskog för att se vart man hamnar någonstans. Många gånger hör man också att man vill förhålla sig till risk, att man är riskmedveten och man tänker kanske framförallt på risker vid etablering som betesskador på tall eller betesskador på löv eller frostskador på gran. Och då kan blandskog vara ett alternativ men också senare om man tittar på storm och röta och brand och sådär.
Och så den sista punkten, det är kanske den man möter allra mest, att folk faktiskt tycker att de tänker sig den här snygga, trevliga blandskogen som de vill ha, som de vill sköta. Så det här är liksom motiveringen till den forskning som vi gör, tänker jag. Vi har också tittat på detta i en artikel som vi skrev tillsammans under forskningsprogrammet Future Forest. När vi jämförde just granskog mot blandskog med björk eller blandskog med tall. Och tittade och gjorde en ganska generaliserad bild, men ändå försökte göra ett samlat grepp över alla olika sorters nyttor eller mål eller ekosystemtjänster, om man nu vill kalla det. Så att man har dels de här aspekterna på kanske hur man vill förhålla sig till risk eller föryngringsfrågor eller biodiversitetsfrågor. Så det här är en väldigt generell bild och generaliserad bild. Men det som blir intressant när man tittar på det så samlat är att man ser att det finns ju ganska många positiva nyttor som man kan tänka sig. Och de positiva är de blå pilarna här då som pekar utåt. Medan som man kan tänka sig man väger att granmonokulturen kanske skulle ha en fördel, det är de pilarna som pekar inåt. Så att på det här sättet kan man då göra med motivera till att de här blandskogs olika typerna av blandskog, de behöver vi veta hur vi ska kunna sköta för att vi kan se att de behövs i landskapet. Men nu tänkte jag gå in lite mer på de studier som vi faktiskt gör. Och jag tänkte börja med gran och björk. Det är det vi håller på med mycket i södra Sverige också. Och då har vi en hel del resultat. Vi börjar få en del resultat från försök. Men på yngre skog. Vi har egentligen inga klassiska blandskogsförsök med gran och björk över en hel omloppstid. Utan vi har relativt unga försök i det här. Så då, när jag pratar om försök, då menar jag att vi har slumpat ut behandlingar, vilket trädslag det ska vara, vilken blandning ska vara. Så mäter man in resultatet efter några år. Så att man kan faktiskt visa på en behandlingseffekt till exempel. Så för att öka på vår kunskap lite mer så har vi dessutom också lagt ut en survey, en inventeringsstudie. Och det är de cirklarna här på kartan. Och det är slumpade bestånd. Med hjälp av Sveaskog och privata markägare så har vi slumpat ut över hela det området. Så vi har gran, björk och blandskog av gran och björk. Och med den här surveyn så kan vi ju svara på en del frågor om hur skogen ser ut i södra Sverige. Hur ser blandskogen ut? Hur är strukturen där? Vilka biodiversitetsnyttor kan vi hitta och så vidare. Men det ger ju egentligen ingen förståelse om orsak och verkan. För vi har ingen kunskap om vad som hänt tidigare. Vi har inte följt de här bestånden över tid. Vi vet inte varför vi har blandskogen på ett ställe eller granskogen på ett annat. Så att de här, och det tänker jag, det är någonting som jag skulle vilja skicka med er. Att just de här, jag håller på att tappa den här micken. Som jag skulle vilja skicka med, just det här att när man gör den här typen av inventeringar, slumpade ytor, till exempel i riksskogstaxeringen eller som vi har gjort nu här i survey, att vi kan på det sättet beskriva skogen hur den ser ut, men vi kan inte förklara varför. Så jag kommer i fortsättningen nu mer prata om våra försök. Och då vill jag göra reklam för, ja men hör ni, fastän den trillar ner eller det krånglar, ja. Då skulle jag vilja göra reklam för det här, Silver Locator, som är en app där vi har alla våra långtidsförsök på SLU. De finns i den här appen. Och det går också försöken som jag beskriver, de går att besöka. Man kan hitta dem antingen med Silver Locator eller med hemsidan Silver Boreal. Så om ni inte vet vad ni ska göra på semestern så kan ni med hjälp av den här appen nu planera semesterresan, tänker jag. Det är väl värt det, skulle jag säga. Det första försöket, det är jag kan visa här faktiskt. Det är en av de här svarta asterixerna i mitten på kartan, mitt i Småland. Och det är vårt, ja, vågar jag säga, nästan vårt äldsta blandförsök med gran och björk. Och det etablerades, det var först en plantering av gran efter några års hyggesvila, så hade det kommit upp lite björk. Och där etablerade man det här försöket.
man slumpade ut behandlingen, det vill säga man röjde fram dem och lottade ut vad de olika röjningsbehandlingarna skulle vara. Och det är upprepat i tre olika block. Så man har 100% gran, man har 20% inblandning av björk och sen har man en behandling som är 50-50. Så hälften gran, hälften björk röjde man fram. Och målsättningen med det här försöket var ju lite att titta på hur ser de här skogarna ut om de får behållas som blandskogar. Så därför var det inskrivet i försöksplanen redan från början att vid första gallringen som nu redan har varit så gällde det att gallra så att den här blandskogen fick behållas. Så man har gallrat så att man i grundytor har det här förhållandet kvar under hela omloppstiden. Och nu har vi kunnat börja mäta in det här. För 2 år sedan, eller 2016, då var det 33 år gammalt. Och det här är höjderna. Och som ni ser så hade björkarna som är den blå linjen, de hade det där lilla försprånget och det har de haft nästan under hela tiden. Men nu har vi en brytpunkt här vid 33 års ålder när granarna börjar växa i fatt. Så nu börjar det hända intressanta saker i det här försöket. När båda trädslagen växer har samma höjd. Och tittar vi då på totalvolymen i de här olika behandlingarna så kan vi då mäta in det här. Och då har ni längst till höger har ni 100% gran och sen i mitten 20% björkenblandning och sen behandlingen som har 50-50. Och de här staplarna är då medelvärden för våra tre upprepningar. Och sen har vi också de tre inmätningstiderna vid 20, 26 och 33 års ålder. Och det jag har satt i de här stolparna, det här är alltså både det utgallrade och det stående volymen, så det är en totalvolym. Och tittar vi på den inmätning vi gjorde vid 26 års ålder, då kan man säga att då var det ju ganska jämnt mellan olika behandlingar. Vi kan säga att vi har samma produktion oavsett hur vi gör. Och går vi in på den sista inmätningen vi hade nu sist, vid 33 års ålder, så ser vi att de här två blandskogsalternativen, de har börjat tappa lite grann. Det får man se i totalvolym. Men då ska vi komma ihåg att det är Småland på en väldigt god bonitet. Och omloppstiden här för gran och björk, den ligger på 40-50 år. Så vi har inte så lång tid kvar. Så även om nu granen skulle växa ifrån lite mer de sista åren, så kan vi ju redan nu våga säga att här skulle man kunna säga att vi har mer eller mindre samma produktion för de här två. Skillnaden är då att man kanske har andra nyttor och andra mål i blandskogsalternativen jämfört med den rena granskogen. Men om vi går vidare i detta då, så är det, då måste man också lägga in den här brasklappen att etableringen av ungskogsfasen, det gör väldigt stor skillnad för möjligheterna för den framtida blandskogen. Så att när jag säger blandskog, eller när vem som helst säger blandskog, då måste man också börja prata om vilken typ av blandskog är det. Är det stamvis blandning eller är det gruppvis och trädslagen i grupper eller i småbestånd? Eller är det verkligen stamvis blandat? Är det enskiktat eller är det ett trädslag som är inväxande i det andra? Kan ha stor betydelse för vad man jämför med. Det är också om den blandskogen är hela omloppstiden. Det är kanske inte relevant. Man kanske bara vill utvärdera den här blandskogen under del av omloppstiden. Eller så kanske man vill titta på det under hela. Och den vanligaste kombinationen då som vi har i vår survey, men också som vi konstaterar att vi har i södra Sverige, och det är planterad gran och självföryngrad björk. Och där vi tänker oss att det är kanske mycket det här att man vill ha de här kombinerade målen. Och vad vi vet är att det är en viktig kombination i skogen för många artgrupper. Det kan vi också se i vår survey att vi har, det spelar roll att vi har den här typen av inblandning av björk i gran. Och att det är ett viktigt habitat. Vi ser också med våra tidigare försök att det är en mycket möjlig och billig kombination i etableringsfasen. Med hjälp av markberedning och anpassad plantering så kan man liksom välja vad man vill ha gran och björk till exempel på ett hygge. Och på det sättet skapa olika typer av blandskog. Däremot ser vi att det är en svår kombination när vi börjar komma upp i höjnings- och gallringsfasen. Bland annat, framförallt för att de har så olika tillväxtrytm. Så när vi tittar på andra försök som vi har i höjning i de här blandskogarna. Då ser vi dels där men också i andra försök som jag tittat på nu så har vi den här brytpunkten vid 33 år som vi såg i Brudahall.
Den ser vi inte idag på många ställen, utan den här brytpunkten när granen växer om björken, den har vi redan med 10-15 års ålder, beståndsålder. Så innebär att granen har växer bra mycket björken mycket tidigare än vad vi har i vårt gamla försök i Bryda hall. Och det är likadant i den här studien som vi gjorde, en röjningsstudie med blandskog. Och de här staplarna representerar då 11 olika lokaler där vi tittar på medeltillväxten 5 år efter röjning. Och då är det både tidig röjning vid 1,5 meters höjd på granarna upp till 4-5 meters höjd, det vill säga ganska sen gallring. Och så tittar vi 5 år efter, hur växer de här blandskogarna? Och överallt kan vi se att granen har ju en betydligt högre produktion än björkarna, vilket gör att den här blandskogen blir ganska svår att sköta om man vill behålla båda trädslagen samtidigt. Vi märker också när vi försöker hitta nya bestånd för att lägga ut nya försök, och då vill man ju ha båda trädslagen. Man vill liksom ha ett utgångsläge där man kan göra det antingen till ren granskog eller ren björkskog eller blandskog då i våra försök. Och det är jättesvårt att hitta de här lokalerna. En del av förklaringen är att granarna växer för bra, kan man få säga det kanske. Men då tror jag orsakerna bland annat till det är att vi idag markbereder och plantera utan hyggesvila. Så de där åren där björken fick ett försprång, de finns inte längre. Vi har också en väldigt god plantetablering. Vi har bra plantmaterial och förädling. Och den tredje, att vi har ett selektivt betestryck. Det vill säga att vi har ett mycket högre betestryck på lövträden i Sverige. Och även på tall jämfört med gran. Vi har också ett selektivt betestryck. På så vis att vi kan se att vi har kanske, om man jämför med björkar innanför och utanför hägn, så är de medelhöjden ungefär samma. Men om man tittar på de där 10% bästa stammarna, de som skulle kunna bli de här framtidsstammarna i nästa bestånd av björk, då skiljer det ganska mycket. Där har vi de har blivit selektivt mer betade, så att vi har alltså om man tittar på huvudstammar så har vi en effekt även på björk när det gäller betestrycket. Det här är liksom några av dem, så långt en del av det som vi har tittat på när det gäller gran och björk, och framförallt då när vi pratar om de här kombinerade målen. Men jag tänkte att vi skulle prata om lite om en annan kombination också. Och kanske framförallt när vi utvärderar två trädslag som vi säger båda två är vi ute efter kanske få en virkesproduktion av. Och till att börja med tänkte jag att jag skulle gå igenom så som man ofta den klassiska utvärderingen av ett försök med blandskog för att titta, växer blandskogen bättre eller sämre eller lika mycket som de monokulturerna. Och det är likadant om man tittar på intercropping till exempel på jordbruksmark, så är det här den här typen av försök. Det vill säga man har med sitt trädslag A och B som jag har det mörkgröna och det ljusgröna. Och så behåller man samma densitet, man har samma konkurrenstryck. Och så gör man en tredje försöksled då där man har 50-50 av de här två trädslagen och behåller konkurrenstrycket. Och då kan man säga att teoretiskt sett då så skulle ju både monokultur A och B i sina, när de är monokultur, då producerar de 100%. Och den teoretiska, ingen effekt alls, som träden inte märker om de står i en blandskog eller i en monokultur, ja, då skulle ju blandskogen också växa 100%. Men om man pratar om en blandskogseffekt, då brukar man ofta mena då att då har man en ökad produktion i den här blandskogen. Så på något sätt så skulle träden gynnas av att deras grannar inte är av samma trädslag. Och då skulle man kunna säga att det handlar om att man utnyttjar resurser olika. Att man utnyttjar mark eller vatten eller solljus på olika sätt och därför inte upplever konkurrensen lika kraftig. Det skulle också kunna vara att man säger att träden gynnar varandra, som skulle kunna förklara den här blandskogseffekten. Så det här är liksom grunden för hur man utvärderar den här typen av försök. Men nu växer oftast inte våra träd så som vi har tänkt oss när vi designar ett försök. Utan hur det ofta ser ut är ju att det ena trädslaget inte alls växer lika bra som det andra. Utan oftast har man ju kanske ett trädslag som kanske växer 60% av det bästa. Så man får egentligen ett dominerande trädskikt och så får man ett underskikt.
Och då blir ju den här blandskogsjämförelsen så att i den här blandskogsmonokultur eller blandskogsförsöksledet har man ju egentligen inte samma konkurrens i som i de andra två. Utan egentligen skulle man kunna säga att de där bästa träden, de växer ju nästan som om de stod i våra förbandsförsök. De har inte fattat vilken försöksserie de ingår i riktigt. Utan de tror de växer någon helt annanstans utan konkurrens. Så att vi har, det här är ju något av det som vi brottas med. Och jag tänker att jag har ett exempel på det här. Och det är från ett annat försök. Som ligger utanför Gävle. Som vi kallar för främlingshem. För det ligger i främlingshem. Det är också ett långtidsförsök. Och det här är ett av de äldsta blandskogsförsöken vi har. Det är detta är mätt nu vid 53 års ålder. Och det här började som en sådd. Så man blandade gran och tallfrön och sådde ut. Och sen så etablerades som försök när man röjde fram. Så man slumpade fram vad man skulle röja fram med ren gran. Vad man skulle röja fram med ren tall. Och vad man skulle ha 50-50 gran och tall. Detta upprepade man 10 gånger. Och vi har mätt det på 9. Så vi har 9 sådana upprepningar av det här försöket. Som vi sedan har kunnat mäta. Och jag tycker det är ett superfint försök. Och jag tänker att det är två viktiga frågeställningar som vi har använt det här försöket till. Den ena är den där med den osäkra etableringen. När folk frågar, är det här en granmark eller en tallmark? Vad ska jag sätta för någonting? Ja, då kan man ju fundera på, är blandskog ett alternativ här? För liksom, säkrar man sina kort genom att etablera en blandskog? Och den andra frågan är då, kan vi ju använda den här klassiska blandskogsförsöksmodellen och testa, finns det en blandskogseffekt? Så det är de två frågeställningarna som vi använder det här försöket till. Så har vi som sagt mätt in det här och nu är det stående volym. Så detta är inmätt av volymen vid 53 års ålder. Och den röda stapeln det är tall och den gröna är gran. Och så är det då medel på de här 9 upprepningarna som vi har. Och den där första frågan om det är en tallmark eller en granmark. Ja, nu kan man väl i alla fall säga att det här var, men ganska säkert skulle man sagt att det här var en tallmark. Men det visste man inte för 53 år sedan. Men hade man satsat på bara söt gran så hade man kanske varit lite besviken idag. Och tittar man då på den här teoretiska, ni vet man tog 50-50 och sa att träden märker inte om de växer med sitt eget träslag eller något annat. Utan man tar den halva röda och den halva gröna stapeln och så lägger man ihop dem och säger det här är den teoretiska, ingen effekt alls av blandskogen. Då skulle den stapeln sett ut så här. Och vad vi mätte in sen i blandskogen, den var lite högre, den här stapeln. Och om man fortsätter med den där frågan om föryngringsbiten så kan man säga ja, det här med säkra korten med att etablera båda trädslagen så ser man vilket som växer bäst. Ja, det får man ju säga. Det är ju verkligen en blandskogseffekt som vi har haft här. För att hade vi sått gran så hade vi kanske blivit lite besvikna. Men det är inte så fasligt stor skillnad på blandskogen och tallskogen. Så man kan säga att om man vill köra med säkra kort så hade ju det här blandskogsalternativet varit väldigt bra. Men nu har jag ju varit ute i det här beståndet och när man ser de här tallarna som växer där ute så tänker man, vet de om att de står i ett blandskogsförsök? Tror de egentligen att de står i förbandsförsöksserien egentligen? Så därför så, nu hade vi ju ingen sån tyvärr, ryddes det ju aldrig fram något glest förband av tall. Det hade man ju gärna velat ha. Men det är ju någonting som vi verkligen har mycket data på. Så där har vi ganska, där kan vi vara ganska säkra på sig i produktionen. Har vi ett förbandsförsök när vi röjer till 2000 stammar i tall eller 1000 stammar i tall, det vill säga halvera stammantalet, då förlorar vi inte halva produktionen. Utan om man säger på en medelgod tallmark så här, då får man kanske 80% av produktionen. För att träden är färre men de växer sig lite större. Så om jag skulle lägga till det där resultatet som vi har från våra förbandsförsök så skulle jag säga att det glesa tallförbandet här, det hade sett ut så här. Det är ju min teoretiska stapel men ändå, det ger ju ändå lite fingervisning av att
Jag skulle vara väldigt försiktig med att säga att det jag har här är, jag kan inte på något sätt säga att det här är en blandskogseffekt. Jag skulle mycket gärna hellre vilja fundera på om är inte det här ett förbandseffekt. Och då tittar vi lite vidare på det. Då kan man bland annat titta på diameterfördelningarna för att jaga fatten av blandskogseffekten, tänker jag. Så det här är då på x-axeln har vi diameterklasserna. Och sen är det antalet stammar i de olika diameterklasserna. I den översta figuren så är det tall i rött. Och det orange är då tallarna i blandskogen. Och i den undre figuren så har vi gran i grönt i monokulturen. Och granarna i blandskogen i orange. Så tittar man på den översta så återigen så följer de här tallarna i blandskogen. De ser ut som om de växte i våra förbandsförsök. Medan granarna i blandskogen, de växer som att de bara har kraftigt utkonkurrerade. Och vill man titta på hela blandskogsserien här, diameterfördelning, då får man följa den här böljande kurvan med orange. Först i den övre och sen i den undre. Då ser man hur diameterfördelningen faktiskt ser ut i blandskogen här. Så återigen så kan vi inte säga att vi ser en direkt... Att trädslagen gynnas av varandra på något sätt. Det ser mer ut som tallarna helt klart dominerar granarna. Jag tänkte jag gör ett sista försök. Så vi har ju också borrat de här träden. Så jag har årsringsanalyser för dem. Så jag tänkte, och i årsringsanalyser så kan man ju om man tittar över tid, över år. Så kan man se om träden, hur de svarar på klimat, kortår, pest. Till exempel, alltså olika skador på till exempel barrskador. Så när de får angrepp och sådär, då kommer träden växa bättre eller sämre. Så det här gjorde jag på samma sätt för gran och tall i främlingshem. Och då kan vi se, den sträckade linjen i mitten här vid 1, det är hur träden växer om den förväntade årsringen. Växer de bättre än 1, är den hög figuren upp, då växer de bättre det året än förväntat. Och går den under så växer de sämre. Så när de ligger lite lägre så är det ofta kanske till exempel ett riktigt torrår eller någonting sånt. Och så tittar jag då, om det nu skulle finnas liksom att trädslagen gynnar varandra eller att de kompenserar varandra, då kanske man skulle kunna se några indikationer här att blandskogsträden inte växer som monokulturen. Men återigen så ser vi att de följer varandra. Den övre är då tallarna i monokultur i rött och blandskog i orange och i den under så har vi granarna. I monokultur och blandskogen i orange. Så ser vi, om man jämför båda figurerna så ser man ju att trädslagen reagerar olika. De har inte alls samma respons på klimat eller kortår. Så här. De har olika år. Vissa år är bra för båda trädslagen men ibland skiljer de sig ganska mycket. Men vad däremot ser jag att de här granarna och tallarna har ingen aning om de står i en blandskog eller i monokultur. De växer likadant. Så, jag skulle vilja avsluta med att säga att utifrån vad vi håller på med och vi försöker ju mäta den här blandskogseffekten, eller jag tycker det är kul att försöka hitta den. Men dels är den svår att mäta och den är ännu svårare att förklara. Och sen så kan man ju också fråga sig, jag tycker mer att det kan vara ett sidointresse. Det mer intressanta av detta är ju faktiskt att se hur ska vi kunna sköta de här trädslagen tillsammans när man vill det. Och några av de saker som vi kan dra för slutsatser från de här försöken. Det är att det är ungefär samma produktion i vår blandskog och monokultur. De där små skillnaderna i figurerna. Ja, man kan också tänka sig att vi har ju olika skillnader när det gäller förädlat material. Eller om man har en hyggesvila eller inte. Om man har olika sätt att etablera på. Om man har skador eller inte och så vidare. Träslagsval. Det finns många olika verktyg i den där skötselverktygslådan. Där den där produktionsskillnaden skulle kunna uppkomma ändå. Man kan säga att den här kombinationen gör att man kan med en blandskog gör att man kan kombinera flera nyttor eller mål eller ekosystemtjänster och det är ju en stor fördel. Men man ska också komma ihåg att blandskog över hela omloppstider på det här sättet med trädslag som växer så olika och där det ena trädslaget tar över efter det andra, över det andra. Det innebär ett helt annat tänk vid röjning och gallring. Att man måste vara mer aktiv, man måste vara mer på tårna, man måste kanske galla oftare, galla annorlunda och så vidare. Och då måste man gå in från fall till fall, från trädslag till trädslag och så vidare.
Mm. Ja, då med det. Så det var min slutpunkt. Så tackar jag för mig. Tack. En applåd. Tusen tack, Emma. Nu öppnar vi upp för frågor. Finns det några frågor till Emma? En fråga om du har tänkt på möjligheten med blandskog att skydda mot storm genom att anlägga blandskog utefter fastighetens kanter. Det är ju, de stora stormarna kommer ju ofta när grannen har huggit. Och om man skulle kunna skydda sig så vore det ju värdefullt om man redan i plantskogsskalet skaffade sig en liten korridor runt fastighetens gränser. Och på samma sätt kan man arbeta med bestånden. Att man i kanten på lite större bestånd också har blandskog. Och så skyddar man sig mot storm. Mm. Och då kanske man gör en vinst på det i alla fall. Även om de växer lite sämre. Ja, jag skulle säga att det finns ju få försök återigen just med, det med kantzoner och så. Utan det är ju en diskussion som man kan ha. Att skarpa kanter är inte bra. Jag skulle säga att det finns två punkter där som man ska vara lite försiktig med. Det ena är ju dels att blandskog innebär fler, oftast att man behöver gå in oftare. Så att om det inte är så att man kanske, om man då vill ha en aktiv skötsel, så innebär det kanske att man gör fler ingrepp, fler gallringar. Och det är ju också en ökad risk med det. Sen när det gäller storm och blandskog, så det enda vi egentligen på riktigt vet är att om man har gran med i blandningen, då ökar stormrisken. Så att den här risken för storm, den är ju trädslagsberoende. Så att det handlar inte så mycket om monokultur eller blandskog, utan det handlar om vilka trädslag är en risk. Och då innebär det att en blandskog med gran och björk har ju egentligen samma risk att få stormskador som en monokultur av gran på det sättet. För det är trädslaget som spelar roll. Mm. Ja, jag har en fråga. Visst finns det ganska mycket blandskog med gran och björk i Finland? Och har ni någon koppling till det? Liksom, hur de jobbar med det där? Vi har påbörjat ett samarbete med forskare på Lyka bland annat. Just för att titta på blandskog av gran och björk i kombination. Men det är fortfarande ganska nytt. Jo, jag tänker på det här med anläggningen av skogen. Att här planterar man ju ett visst antal. Och det är ju enligt de krav som finns. Kan man då, om man vill ha en blandskog, minska på till exempel granar? Om man räknar med att få björkinblandning. För det känns ju lite fel att vid röjningen röja bort den där dyra plantan som man har lagt ner pengar på. Ja, absolut. Och det är ju så, men ska man ha en blandskog, då måste man tänka redan vid föryngringsstadiet och anpassa antalet huvudstammar. Och man får ju räkna i södra Sverige får man absolut räkna löv som huvudplantor. Och jag tror att det är på gång i norra Sverige också väl. Tittar jag på Claes. Visst är det så? Men jag tänker, det handlar om att anpassa förbandet. Och det jag visade här är ju försök. Då måste vi liksom, då får vi saka lite planterade plantor. Men tanken är ju att detta ändå ska demonstrera att man anpassar plantantalet redan vid etablering. Ja. Och att man kanske går ner rejält i plantantal. Antingen om man vill ha den här stamvisa planteringen. Eller att man gruppställer. Att man inte planterar överallt på hygget. Utan i de partier där man ser att här kommer vi få ett bra lövuppslag. Ja, då är det kanske där man inte ska plantera granarna. Douglas gran har ju djupare rötter. Hur vore det att blanda gran och Douglas gran?
Ja, alltså vi har, i vad jag vet så har vi inte, vi har ju inget försök på det. Men jag skulle, nu gör jag för lite, det finns en fransk studie som har tittat just på detta. Stormrisk och inblandning, och de menar att det är, granen är en stormrisk oavsett vanlig gran. Men man har ju Douglasgranen kvar om granen blåser ner. Ja, det är jag som är Claes då. Jag arbetar på Skogsstyrelsen. Vi har ju vid vår lagtillsyn vissa liksom, regler som vi följer för att kunna vara lite för, ja, man ska kunna förutse hur vi bedömer rättssäkerhet och så. Och då är det så att det finns två björkarter. Jag tänkte fråga dig sen om det, men vårtbjörken växer i allmänhet bättre än glasbjörken, och den godkänner vi på den vanliga friska marken. Men glasbjörken, den är så pass svag jämfört med tall och gran i sin tillväxt, så den godkänner endast på fuktig mark. Så att om du kan reducera antalet granar och sen ta fram vårtbjörk, då håller det inom lagens ramar. Men sen är det ju så att när senaste tidpunkt för hjälpplantering är passerad, då sjunker plantantalskravet kraftigt. Alltså att om det går en 4-5 år så där och vi inte varit där och kollat upp din föryngring, så kan du vara ganska säker att du kan driva det vidare som en blandskog. Och det du sa att det kanske ska ske förändringar, det är inte så att vi kommer att se mer positivt på glasbjörken ändå, utan det är att det finns förslag då på att allmänt sänka plantantalet till, alltså med en storleksordning kanske en tredjedel eller någonting sånt. Sen tänkte jag fråga, du har talat om björk. Mm. Är det glas eller vårtbjörk eller lite av varje? I södra Sverige så har vi merparten av det som kommer upp spontant är ju vårtbjörk. I de inventeringar jag gör, eller har gjort i alla fall, vad jag ska säga, då ligger vi nog på en 70% vårtbjörk, 30% glasbjörk. Jag tror att det kan vara mer eller mindre det omvända här uppe. Men vi har inte riktigt bra data över detta. Vi har en doktorand som faktiskt ska titta mer på just för det, de två björkträdslagen och hur de fördelas över landet. Ja, den allmänna uppfattningen är att vårtbjörken är vanlig i södra Sverige, men rätt så ovanlig, eller rejält ovanlig i norr. Mm. Och dessutom så är det väl också en uppfattning, kanske det visat att älgen är mer förtjust i vårtbjörken. Så det kanske var de hudstammare du talade om tidigare som kanske betades om. Ja, alltså det där. För att i mina inventeringar i södra Sverige så är det ju tvärtom. För där är ju glasbjörken ganska sällsynt. Så där går ju älgen på glasbjörken mycket hårdare än vårtbjörken. För de är så sällsynta. Så de är nästan, jag vet inte om de luktar sig till var glasbjörkarna står nästan jämfört med vårtbjörkarna. Så jag tror det där är nog en fråga om efterfrågan kanske. Och tillgång. Mm. En fråga är brand, blandskog kontra monokultur. Ja, vi har inte någon relevant studie för det. Men jag kan tänka mig, alltså där igen är det ju så att trädslagen är ju till viss del olika. Dels i hur de klarar bränder och hur lätt det börjar brinna. Så jag skulle säga att det återigen är ju framförallt trädslagsberoende. Sen är det ju så, om man tittar på det här, om man då skulle försöka se resultat på, om man jämför med var har det brunnit och vilka trädslag är det som har brunnit. Om man då gör en survey på detta eller försöker använda riksskogstaxeringsmaterial för det här, då kommer man ju hamna i det misstaget att trädslagen är ju ofta kopplade till ståndorten. Så vad är det man tittar på? Är det ståndorten eller är det trädslaget? Det kanske är så att man har vissa trädslag mer i fuktiga partier där det är mindre risk för bränder och så vidare. Och därför så skulle det slå ut. Så det är väldigt svårt att säga någonting om detta. Alltså att säga att det här är orsak och verkan med hjälp av den typen av material. Det är det. Mm. Så du har bara berört produktion. Mm. Men det är ju så att det är ju ekonomin på slutet som är avgörande. Mm. Hur mycket pengar får jag kvar? Ja, för många är det det. Ja. Mm.
Ja, och där kan man ju också se det. Så därför har vi också tittat lite på i det här surveymaterialet. Har vi också tittat på björkar. För nu tänker man ju så i de här björkarna som att de är där för biodiversitet eller rekreation och så. Så vi har faktiskt tittat på kvaliteten på de björkarna som vi har i de här blandskogarna. Och sagt, om det nu fanns en marknad för björktimmer i södra Sverige, skulle vi kunna använda de björkarna som vi har där? Och då har vi... Det var ett exjobb som en student som gjorde ett examensarbete på det förra året och tittade i just det här surveymaterialet. Finns den här kvalitetsbjörken? Och då kan man säga att den här riktigt fina kvaliteten, den ligger kanske på 5% av de träden. Men åtminstone i timmerkvalitetssortimentet, där har man kanske 40% av de där björkarna i 40-50-åriga skogen där vi hittade de här björkarna. Och då tänker jag, då är det ju också lite så, nu är det ju så att vi går in där och tittar och skogen har stått där i 40 år eller 50 år. Så vad har hänt? Men en sak som jag spontant tänker då är att de som har gallrat här, de har ju antagligen gallrat utifrån en kvalitets. De har ju kanske inte tänkt, vi sparar den krokigaste och filaste björken, utan de har gallrat med ett kvalitetstänk, kanske. Också såklart. Det kan ju vara så. Men jag tror att vi har en potential också egentligen till en timme, till en marknad för björk. Men den finns inte där. Okej, jag tror att vi måste runda av. Men jag tänkte skäla den sista frågan. Jag undrar om ni också har följt, du pratade lite grann om biodiversitet i början. Men sen har fokus varit mycket på produktion. Ja, jag är produktionsforskare. Ja, du är produktionsforskare. Men du pratade om, är det andra som har följt vad som händer i de här bestånden? Mm. Jo, i Sorvin, då har vi ju en studie som vi håller på att publicera nu. Där vi tittat på vegetation och skillnaden. Och där kan man ju säga, den här stamvisa blandningen med björk. Och så här, hur mycket extra fältvegetation får vi av det? Och då kan man säga att det finns en initialt kanske en viss, så att med björkarna så får man lite mer ljus och man får in lite mer markvegetation. Men sen när vi har de slutna bestånden så är det grundytan som avgör. Det vill säga även om man har den där stamvisa inblandningen av björk så kan det vara väldigt svårt att få den där vegetationsfloran ändå om man håller kvar grundytan. Om man håller kvar på den höga liksom, det där stamantalet och den grundyta som man tänker sig för produktionsbeståndet. Så att återigen, det är inte alltid så att per automatik så får man de där ekosystemtjänsterna. Utan man måste också sköta för dem specifikt. Jättebra, vi tackar Emma. Emma kommer att vara kvar ett tag så ni kan gå fram och ställa frågor till henne på tumman hand. Tusen tack för jättebra frågor och för Emmas föredrag. Tack.